Hej hörni! Idag har vi en lite annorlunda situation. Det är mörkt ute, som ni kanske ser bakom mig. Kolsvart. Och min bil har hamnat på verkstaden. Knepigt nog. Inte rent fysiskt än, men han ska lämnas in imorgon. Så den här roadsnacken blir lite speciell. Vi får sitta i mitt kök. Det brukar vi inte göra. Men jag har fått hjälp att hämta upp den här. Det är en så kallad unicorn freak shake från McDonald's. Och det är någon nyhet de har. Nu har den här fått stå i kylen i cirka, vad kan vi tro, kvart. Så att jag vet ju inte, konsistensen kan ju ha påverkats. Grädden har liksom sjunkit ihop lite. Men det är kanske svårt att se. Men jag ska i alla fall se vad detta har att erbjuda. Nu skulle jag ju haft en... Vänta en sekund. Så. Tillbaka igen. Jag var tvungen att hämta min mobil och googla lite på vad som faktiskt är i den här skapelsen. Det ska alltså vara en milkshake med extra allt, vad det nu innebär. Men det står i alla fall så här. McDonald's själva hade ingen beskrivning på sin hemsida, så att jag fick googla vidare. Freakshaken är en vit rosa skapelse som förutom själva shakebasen är uppbyggd av marshmallowsirap, marshmallowsås, grädde och färgglatt poppande strössel. Så det ska vara någon typ av popping candy. Och jag hör faktiskt när jag lyssnar att den här lilla behållaren inte är helt tyst. Och det är förmodligen det här uppe på, som ni ser, som är det popping candy. Så att vi kan ju börja med att faktiskt sticka ner sugröret och smaka på det som är uppe på här. Nej, det låter. Nej men gud. Du slutar inte heller. Gud, jag vet inte om jag var sånt fan av det där faktiskt. Ja, det som jag är här uppe på, det är ju popping candy. Alltså sån här godis som lite sprakar när man tar i munnen. Och det... Åh gud, det fortsätter. Stop making noise. Okej, jag ska bara köra nu. Det går inte att göra så mycket åt det här. Jag rör om. Det känns väldigt milkshaket i botten här. Så det har inte blivit soppa än. Men vi ska ta en slurp och se efter. I'll eat to that. Det smakar... Oj, vad konstigt det smakar. Vad gör man när man inte kan beskriva en smak? Alltså det är lite som... Det smakar ju jordgubb. Tror jag. Om det... Jag kan för det första inte avgöra om jag tycker om det eller inte. Och det är en väldigt konstig känsla för mig. För ofta är jag väldigt tydlig med om jag uppskattar en smak. Eller tycker att det smakar... Det jag kan säga till att börja med är att den är väldigt lös i konsistensen. Och det är väl kanske delvis en konsekvens av att den har fått stå lite grann. Nu har jag ju varit och hämtat den här på McDonald's. Det tog mig kanske 10-15 minuter att komma hem. Sen har den fått stå i kylen faktiskt medan jag har satt upp kameran och fixat till mig. Jag satte på det och lite sådana saker. Så det, ja, den har ju fått stå lite. Ni förresten hör någonting, så min kyl i mitt kök är väldigt högljudd så att den surrar lite grann. Så att, sorry för det. Men i alla fall, alltså, konsistensen är mer mjölk än glass. Men det är inte någonting negativt. Absolut inte. Jag ska ta lite mer av själva grädden med det här popping candy på. Jag vet inte om ni hör. Vänta. Jag ska ta mer godis. Oh my god, good. Den här milkshaken gör mig lite rädd. What's going on? Okej, det fortsätter poppa i min mun. Det smakar inte så mycket. Det smakar lite vagt, tuttifruttigaktigt. Men det är mer att det är en upplevelse att det poppar. Och det är väl... Jag kan tänka mig att en enhörning skulle... Fart typ. Popping candy, I don't know. Vad associationen där är. Men om vi går tillbaka till själva glassen.
Och milkshaken var, alltså jag, det smakar, men gud vad smakar det för något? Lite billig jordgubbsglass. Alltså det är ju inget speciellt med själva innehållet här. Det är en rosa milkshake med lite popping candy på. Den stod det ju i beskrivningen som jag hittade på nätet att det skulle vara någon marshmallow sirap, marshmallow sås, grädde och poppande strössel. Do we want marshmallows? Mm. Jag tror att det är den här marshmallow så, alltså det smakar lite som flytande marshmallow och jordgubbsglass. Så utifrån det som står på nätet så har de väl lyckats antar jag. Alltså marshmallows, jordgubbe. I min värld så hade de gärna fått haft i lite jordgubbssås eller någonting också så att det smakar lite mer jordgubbe. För nu blir smaken väldigt artificiell. Och det, alltså unicorns, eller unicorns, they aren't real. Så ur det perspektivet så kanske det här är alldeles rimligt, jag har ingen aning. För att jag har för första gången, det här är en first i Road Snacks historia. Jag har väldigt svårt att säga något om det här. Which, alltså jag är lite rädd. Dude, you're shaking. I think it's the sugar. Could you hold the apple? Har de lyckats skapa någonting som är så artificiellt så att det inte går att sätta fingret på det? Oh no! Men alltså, det är inte äckligt. Det är inte det. Det är bara, det smakar lite vaniljigt sådär som en marshmallow gör. Och marshmallows smakar ju inte liksom, det smakar ju lite fake. En marshmallow. Det är någonting lite onaturligt över hur en marshmallow smakar, fast på ett väldigt trevligt sätt om ni förstår vad jag menar. Men det är ingenting som man känner att det här växer i skogen som små svampar, utan det är någonting som vi har hittat på. Och det här, det är glass och marshmallows och lite jordgubbsarom typ, och då blir det väldigt fake. Ja, alltså jag är ju helt stum. De här popping candies, nu vill de inte alls börja poppa bara därför. Men jag är lite rädd för dem. Nu så. Nu börjar låta. Oj. Nej, jag var ingen fan av dem. Jäklar vad äckligt. Vänta. Jag förstår som en effekt att det här är kul. Och det känns lite enhörningsaktigt med lite såhär tutti frutti, whatever it is. Men inget i den här behållaren är naturligt. Och det är ju inte så att jag tycker att allt som är naturligt är bra. Hallå, så är det ju inte. Men allt här känns väldigt, väldigt fake. Alltså, allt här är skapat i ett labb. I brist på råvaror, I guess. Men, come on, this is... Det här är en overpriced strawberry shake. Alltså, det är en jordgubbsshake med lite popping candy. Och vad betalade jag för den här? 42 kronor? Jag är inget fan av McDonald's shakes sen tidigare, det vet ni. Vi har ju provat. Okej, det var ingen shake, det var en frappuccino, tror jag. Men en Oreo frappuccino. Och som ni minns så var jag inte ett fan av den heller. Och det här, alltså, overpriced as fuck. Sen, det är sött. Det smakar väldigt mycket marshmallow. Skulle jag säga att det smakar någonting, det smakar ju mer marshmallow än det smakar jordgubb. Men jag ska ändå säga att ni som minns den här Oreo frappuccinon, den var äcklig. Det här är inte äckligt. Det är bara väldigt förvirrande och lite, nej. Det är bara något i mig som säger, vad är det jag äter och varför? Men med det sagt så måste jag väl ändå säga att liksom, det här kommer jag vilja dricka upp. För det är sött, och för att sött är gott, och för att jag, jag vet inte vad vi ska ge. Betygsmässigt skulle jag nog säga att det här är en sexa. Och det är andra gången någonting jag testar får ett väldigt, väldigt mesigt betyg. Andra gången i rad. Och jag är ledsen för min negativa inställning, höll jag på att säga. Men det här var mediokert alltså. Det var lite kul. Alltså har du barn så är det här säkert jätteroligt för dem. Åh, hörni.
Hör ni poppandet? Nu när jag rör ner godiset i shaken här så poppar det utan bara... Och nu blev det mest bara is. Nej, vet ni vad? Jag är klar med den där. Det finns så mycket roliga, godare saker som vuxen att förtära, höll jag på att säga. Men det är ju en rolig grej. Det är mest det man betalar för, tror jag. Det är en... It's a thing. It makes noise. Det är väl lite mer det som är kul. Det smakar vanilj. Det smakar inte ens så mycket jordgubbe. Jag vet inte ens vad det här rosa... Det kanske bara är färg, om jag ska vara helt ärlig. Det kanske inte ens är jordgubbsarom i det här. Det smakar mest marshmallow om jag ska vara helt ärlig. Och jag menar, det är väl i sig inte fel, men alltså det är lite halvtråkigt. Det hade gärna fått vara ett tredje element i den här, någon typ av sås eller någonting. Som fick det att smaka lite till, alltså typ jordgubbsås hade varit grymt. Mitt tips är att köpa den här och så åka hem och häll i lite egen sås. Ni ska inte behöva. Tänker jag om ni har betalat 40 spänn för en milkshake, men jag tror att det kan förhöja smakupplevelsen. Jag ska ge vad som är kvar till Linus, tror jag. Och så får vi höra vad han säger. Om han har någon ytterligare åsikt i frågan. Och så ses vi i nästa Roadsnack som förhoppningsvis tar plats ute i bilen som vanligt igen. Tack för att ni tittade. Glöm inte att kommentera här nedan om ni har testat den här, vad ni tyckte. Ni kanske tyckte det här var askul, jättegott. Och så, ha det så bra till dess, så ses vi i nästa Roadsnack. Och som sagt, gilla, prenumerera om ni inte redan gör det. Och ha det fint, så hörs vi. Hejdå!